på nu står Va? Vi här på Arlanda nu. Mm, det gör vi. Vart ska vi? Med eller utan barn? Utan barn. Utan barn. Mm. Med eller utan Anna och Rickard? Vi ska åka med Anna och Rickard. Exakt, det ska de bli kanske, jättekul. Men de kanske blir våra, de blir tillbaka sen ikväll när man får jäger i sig. Det här är liksom episod 1 vi spelar in nu. Episod 2, om ni har riktigt tur allihopa så kanske Anna och Rickard dyker upp. Mm. Men vi har inte riktigt stämt av det än. Nej. Ja, men de är med i alla fall i bakgrunden. De kommer. Jag hörs och syns. Juhu! Hejdå!